Först ut i år på midsommardagen, som vanligt, så har vi operasångaren Rickard Söderberg. För dagen... väldigt vackert skukad med blomster i hår och skägg. Ja, men det är ju en så speciell dag, man måste göra sig till. Det är väl så att du har längtat efter det här? Jag har längtat och drömt om att göra sommar ända sedan jag var barn. Så att när ni ringde och frågade så tror jag väntade 10 sekunder innan jag bara... Han är först ut bland sommarvärdarna och samtidigt som en dröm går i uppfyllelse för G-tenoren är det en annan betydligt tuffare del av barndomen han plockar fram i sitt sommarprat. Dessutom pratar han om kärleken till maken Anders och hur han inte kunde sluta gråta under deras bröllop. Då det var tänkt att han själv skulle sjunga för sin make, men tårarna tog istället över, berättar han. I vuxen ålder har Rickard Söderberg aldrig skämts över den han är, men redan i ung ålder visste operasångaren att han var annorlunda. Han älskade att sminka både sig själv, sin mamma och sina dockor. Men att som liten pojke gå sminkad i skolan på 80-talet var inte helt oproblematiskt. Något han går in på i sitt sommarprat när han berättar om rädslan som gjorde att han gömde sig bakom sminket. Även om Söderberg själv kommit långt sedan 80-talet finns fortfarande en del risker med att vara öppet homosexuell. Något han fick erfara under Let's Dance när han tillägnade en dans till Anders. Men polisen avrådde maken att vara på plats.